Men varför landar hon då? Hello everybody. Nice to meet you. Welcome back to Halo 5 Guardians. I'm gonna play some Halo. I'm gonna play with my friends here in Free For All. And I hope you all will enjoy. And apparently I'm lucky right now with my mic for some reason. Oh. So it won't be short for a while. And we will be speaking in Swedish, so no. And yeah, let's go. Har du vet för det i alla fall. Alltså seriöst. Seriöst. Sluta med det. Vem droppar? Fan, ne- eller jag känner... It's every... Come on guys. Vad är det? Jag är så elak. Ja. Fan inte jag. Spade jag med sniper, då kommer jag spawn killen sen. Åh oh, fan. Mobbed. Åh oh, shit. Jag är ute på mobbed. Jag är redan, det kan inte vara. Åh jävlar. Åh nej. Vad fan stängs det? Är du ute redan? Det var inte ens framför mig. Jag hoppade uppe på luften. Nej, det var inte ens framför mig, dum dum. Jo, jag var i luften sitt redan. Nej. Han var... Ska jag spela in? Min hjälp. Det var... Ja. Mm. Kommer jag framför mig. Jag fick i alla fall en perfekt på... Gud, jag kittade två gånger idag. Snitsen. Åh! Din hjälp! Ni ska klaga på att inte få en sniper. Jag får sniper när jag spanar. Ja, jag... Ja, det fick jag också. Jag fick inga... Jag har nya Spartan och Gitan. Jag har bara fått Ninjer. Eller så har jag plockat upp en sniper för jag dödar inte så många sniper. Hej. Japp, det där händer ibland. Nej! Jag går bara för ninja. Okej, korps. Nej! Nej, jag skojar. Sluta, Nick! Aaaaaah! Kitan, du hatar mina feelings här. Tack, Kitan, jag har scropepipe answer. Oh shit! Va? Kitan, nej. Nej, nästa race. Nu du kör Kitan flåd, nice. Oh. Är du fuck? Oh. Jag gävle bane, lol. Jag sniper för fan. Nu får ni sota. Era små skattesmitare! Ni får vi snacka om. Ja man, då ska det vara du som kommer upp. Jag kunde tagit det men satt mitt skott. Ow. Ska jag visa man tar? Jag har noob combo. Fan. Oh, ja. Ja, såklart kommer. Alltså, jag tyckte att jag sköt, men tydligen inte. Jag ska såklart komma, det vet du. Vart är en svar? Jag åkte upp på liften. Bra, Filip, eller? Men när ni dödar mig, jag kan få Bane också. Ge tillbaka det! Dödar ni mig får ni jackpot. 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 Jag sitter med oss och väntar in dig. Det går inte bra för mig alls här liksom. Nej men nu kör du med elitlaget. Alla emot alla. Oh. Du är det. Jag har kört det på i två år nu. Åh fan. Nej. Åh shit. Jag har död sånt där jävla. Åh. Va? Jaha, okej. Hur fan? Hej, hej! Ja, jag sköt dig. Va? Jag har slog han, utan bajonett. Fan. Alltså jävla Varberg med Bane. Springer iväg. Jaha. På botten, på höger sida. Nej, åh fan. Såklart ska du ha Bane. Du var jävlig och brud. Nick, har du Bane? Vi kan ha Bane, bra. Då har jag också Bane. Nej!
vill ha min gavel nu. Nej, vad din gott. Va? Jag ska. Du skulle inte på ryggen. Kan ni det? Oh shit. Oh. Martin, var är du? Bottom. Också, kom då. Nej, dör inte med din hora, jag hör dig. Chilla, chilla. Nej, fan, jag såg dig. Men seriöst, spawnkill. Verkligen kika. Hur fan är spawnkillen dig? Snygg knight, snygg knight. Jag blev outsmilad. Kan du nick för knight? Okej, det var nytt. Ja, tjena. Nej. Tjena Snyggsen. Jag outslade han, hade gavel och jag hade fan jätte boltshot. Det där var inte fint. Visst är det vad du hade tyckt på dig. Aha. Okej. Vart dog du Nick? Snälla säg. Skjut inte gubbjäveln. Nick, vart dog du? Jag vet inte. It is every day, bro. Han nästan under. Ska jag kaos i den jävla rummet? Oh, oh men, what? Whoops, sorry. Vi ser bara stackars dig. Åh fy fan vad skönt att fysa. Snart kommer du bara... Jävlar, jag hörde tvärt. Är du där igen? Just press. Jag sitter bara och väntar. Jag älskar att göra sådär för Kitan. Jag blir det pusha. Nej! Hej då Kitan, du kör. Nej! Ah. Det räknar också ändå. Hade vi varit bra den in i ett. Snyggt ändå med granaten där. Ja. Da da da. Alltså det såg ut som att du lagde ner den. Jag så jävla. Oh my god. My god. What the fuck. Oh fuck. Ah! Ja, det där kan vara din Orbe. Jag kan inte låna fan. Den. Det där var min. Ja, jag vet. Jag kunde döda. Jag kunde få din döda klart. Jag lånar bara. Men, åh, vad fan då? Hur fan kan man ligga först? Det är en skam. Lånar du den? Nej. Vad är det? Det är en skam att du ligger för mig, du vet vad? Äh! Nej. Asch, jag hade ben. Va? Hur fan? Oh, låt mig åka ut i banan. Vad är det? Åka ut i banan. Du failar, du failar. Ja, men du failar det. Ja. Du vet, får jag en orfäng i banan? Jag får gå på banan. Äh! Nej. Sluta då, idiot! Hallå! Det där var också din! Jag väntar bara på två snipers, sen kommer ni inte få se mig. Nej! Tacka Spartan! Jag kommer åka upp den här. Tack så hemskt mycket! Aha! Han hade Bane och Gravel. Vart är Knight, vart är Knight? Han är där du dog ungefär. Han hade Bane och Gravel. Fram lilla knight. Alltså Bane är typ slut dock. It's every day bro. Jag vill ha en sniper, du har två stycken Kitan, du kommer att springa fort som fan ser mig. Var är du lilla knight? Jaha, hej Vorbe. Hallå. Det var där jag dog. Fuck you, du tog min härifrån. I remember it too well. Jag kan döda Kitan, jag ska bara få en räck på. Ja! Jag får bara skitvapen! Ja, men skyll på det! Kom då! Nu jävlar krigit han! Jag tog upp fel vapen, vad hade det värsta vapen? Ben i trappan, ben i trappan! Jag kommer inte spara den här som helst. Jag vill ha den! Han har Ben, han är killen som gör innan han kör. Ja, ni behöver inte oroa er så mycket faktiskt, helt ärligt. Alltså, vi borde fan få in i biten med. Jaha!
Alltså seriöst, vi borde verkligen gå in i vinkeln där. Nej. Jo. Oj, oj, oj. Åh, dö! För i helvete. Nej! Ja, det är väl det ska jag spela så kritan fekt, sitta och gömma mig. Åh, Snicks är aktiv var back. Åh, what? Han blev slaktad. Jo, du tog det delta. Ah! Deltan ligger kvar. Fy fan. Night ska få den igen. Ja! Oh, fan vad törligt. Vad vill du efter det? Alltså jag älskar att spara sin reaktion. Oh nej! Jag bara, nej! Ja! Kommer Snicks och Snicks. Åh jävlar, kunde man komma ner där? Fy fan. Åh ja, det får bara rockets. Jag är alltid glad i döden nu, på något sätt. Fuck you, jag når. Team, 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 rygg, rygg. Jag void, jag void. Det är smart, jag tänkte teama men... Nej. Fuck you, Knight. Fuck you, Knight. Jag tar upp min voice igen. Ha, vilken spånkill. Kritan är där. Fan, ja, jag är här. Du snackar ju. Han vill inte jag snacka visst. Det hör bara. Hej, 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 hej. Men det blir min kompis. Inte direkt, men vi kör. Åh, jag slugger på det här. Vart det var bland annat bil? Jag har inte alls. Hej, hej. Åh, jävla. Fan. Jag är en vanlig. Vad blir jag sniper? Jag tittar precis bra. Jag vill inte ta snälla. Hej, kompis! Åh, det var du! Åh, förlåt, förlåt. Jaha! Jag tänkte boosta bort mig, nej. Chilla! Ja, Tyler, käften nu, fota! Nej, det är inte... Jag ser Knight! Knight, nu kommer du dö, förlåt mig, min kompi, han är Jon. Åh, jävlar! Aha! Han burde sig kvar då. Sluta själv, hej. Jag anser... Jag vill bara komma och krama dig. Okej, det där var en ganska snyggt ändå. Jag fattar inte du inte fick mina. Vem har grävel? Jag fattar inte hur... Nej, jag håller med. Alltså, du på något sätt hamnar upp. Oh, no. Hey, ta min voice. Ah, kom igen, jag håller på med någon. Nej. Jag håller på med någon. Jo. Oh. Nej. Vad nöjt, jag fick kär. Han har gavel varbe. Sparta kör sen min warp och tar den dön direkt på plats. Jag hör det går inte riktigt. Knight is shred. Haha, va? Den åkte upp i luften efter mig. Ah! Ah, men jävla fegis. Vem vågar inte upp liften? Vågar du inte? Du har någon som inte vågar upp liften. Kör då, jävla. Kom igen. Vart är han? Shadow och Gabo. Ah, jag var inte en spawn trap. Oh shit! Oh, vad nära det tog jag. Hade fått till det sista skottet. Men... Kritan hämtas för att kör vi. Nej. Ja. Det är redan det spawn alltså. Jävlar! Åh! Jävlar! Jävlar! Spartan. Skriker bara. Yeah! Oh! Dirty. Och dö! Jamen. Nej. Men... Du är inte ens i närheten! Han har one shot. Kom då! Vad värt att försöka.
Min jävla pistol bara kvar. Flyg! Ah! Jävlar vad du flög då! Hehe! Hallå! Jag får bara tillbaka. Nej! Det var min enda chans, annars... Det är tre slag. Jag tror inte att jag ska upp, för jag hade ingen gång. Åh, sketa Sagneta. Den där skopen var inte långt ifrån. Jag såg Knight fly. Nej, sluta! Jävla... Hallå! Kom då Knight! En guide! Hur fan övde du dig? What? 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 Det var ett sånt där demo med ett svärd på. Så alltså jag kommer att liva för det är inte så kul längre, men spelet är fucking tråkigt. Det spelet är tråkigt, fan kör vi rätt för. Jaaa! Kom då! Nej, nej! Bra. Weapon talent. Åh oh, jävlar, där var du ja. Va? Måste skriva, måste... Åh! Nej, det var inte snyggt. Fast du var ju snyggt. Nej. AAAAAH! Skitarna ans... Nej, inte alls. Eller hade han gått? Hur? Han har rätt, det har han inte. Inte heller. Inte heller. Inte heller. Fan, du gav inte till mig. Så får ni mer Spartan. Han är one shot. Ja! Ja! Oh, jag har otroliga knight. Vad droppade du Bane? I want for me now. I want it back. Jag gav den till någon. Jävlar, skjuta på mig som skitbiskåret. Hej. Jag satte hit marker. Du kanske du har skor att ta kvar. Snart vinner jag, yay! Ja men sist är yeah, bitch. Skit i det. Behöver man inte ha så snitch nu? Kör in i alla fall. Åh, herre jävlar, jag drar. Men nu! Ah! Jävlar! It is every day! We did it! Men, åh! Oh. Jag hade tagit det annars. Ja! Alltså, vad är det med dig i den där jaha-timing? Ja men alltså, jag dödde inte. Jag siktade snett. Få en kill. Nej! Hade jag missat första, hade jag bara hittat. Varför skjuter du mig? Förlåt, Knight. Alltså vet du hur många det är, så det är det där trigga med, vet du. Det trigger mig som fan. Det var kul. Nu dör Knight. Mitt var bra. Ah. Nu vinner jag en till. Assassination. Nej, ninja. Nej, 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 nej. Jaha. Så kommer också göra tydligen. Nej, nej. Jag vill inte det. Om jag inte kan alltså, då ninjar jag. What? Du borde... What the fuck? Kan komma bak i mig. Hur fan kan du överleva? Oh my... Ja, du träffar inte ens. På min skärm så den åkte rakt in och... Alltså rakt igenom min skärm. Men åh... Åh jävlar. Vad är det, kolla nu när ninjar någon? Do it. Ingen aning. Au! TG.
Nej, du tror jag föll efter det eller? Jag föll fett själv att du kommer bli slashad. Jag kör efter! Sucker! Vad, du vågar inte pusha. Nej, hon är inte hemma. Nu ska jag ta ryggen och jävel. Jävlar. Jag vet inte. Va? Vad blev din hjärt? Så jävla dåligt. Jag boostade under han när han åkte på liften. Well, I hope you all enjoyed this. And I'll see you all.